Men de här fall som har varit i media senaste tiden är ju väldigt, man blir väldigt berörd över hur enormt utsatta vissa barn har varit. Extra sorgligt är det när man hör om barn som har varit utsatta under lång tid. Där vi behöver fundera på, hade samhällsaktörerna kunnat uppmärksamma de här barnen tidigare och faktiskt se till att de har skyddats från det här våldet? Ja, varje år utförs grovt våld eller dödas mellan 5 och 10 barn av en förälder i Sverige. Enligt Socialstyrelsen kan de flesta av förövarna delas upp i 5 kategorier. En grupp är de som dödar barnet av en tänkt barmhärtighet. Barnet kanske har en sjukdom eller något tillstånd, eller att det är någon annan sak som gör att föräldern tänker att allting är kört, hoppet är ute, och därför dödar man barnet. Sen ser vi en annan grupp föräldrar, och det är de som har insjuknat i en psykos. Man har helt enkelt vanföreställningar. Det är ju föräldrar, ska man komma ihåg, som aldrig skulle skada barnet annars, och där vi väldigt sällan ser att det finns en historik av våld sedan tidigare. En annan grupp av gärningspersoner är de där vi ser att de kanske utsatt barnet för grovt våld under en längre tid. Det är inte något som kommer plötsligt. Där finns det oftare någon form av personlighetsstörning eller liknande i bakgrunden. Där kan vi också se att, som sagt, att våldet eskalerar eller utsattheten blir så pass grov så att barnet till slut då dödas. En kategori av gärningspersoner är också de som, där mordet på barnet drivs av hämnd gentemot den före detta partnern. Vanligtvis att den har velat separera. Som en hämnd på det här så ska jag förstöra ditt liv genom att döda barnet. En grupp som var vanligare förr i tiden var helt enkelt att man dödade ett barn som var oönskat i samband med att det föddes. Där man alltså dödar barnet när det föds som enda utväg.